Gymbiks gruppträning. Låt 2016 bli ett aktivt år. Välkomna till vecka 100. 450 cykelparkeringar och möjlighet att låna lådcykel. Det är IKEA Umeås taktik för att locka studenterna till varuhuset. Lådcykeln bokas och lånas upp till 3 timmar och är gratis. Till en början kommer det bara finnas 2 lådcyklar till utlåning. Men när intresset stort kommer fler att köpas in. Vi tycker ju det är lite roligt eftersom det här är en cykelstad. Många studenter kanske som kanske kommer att använda de här. Man tar bussen till IKEA, man cyklar hem med grejerna, cyklar tillbaka, lämnar cykeln och så tar man bussen hem igen. Nu skänker Christer Olsson, Baltic-gruppens grundare och huvudägare, hela företaget värt omkring 3 miljarder kronor till sina barn. Till SVT Västerbotten berättar Christer Olsson att trots att han avvecklar sitt ägande kommer han inte avveckla sitt engagemang i bolaget. Han ville ha det värsta som fanns på marknaden. Idag njuter Jonathan Nyström från Lycksele av friheten i fjällen med sin Polaris Pro RMK. Och det är ingen söndagsåkning Nyström ägnar sig åt direkt, utan här går det undan. Oj, jag missar ju när du flög av! I kväll möter Björklöven Timrå, en av många viktiga matcher, då det är många som slåss kring kvalsträcket. Och i nedsläpp diskuteras det hur stora chanserna är att Löven är med i slutspelsserien. Mer nyheter hittar ni på vk.se. Hej på er!